Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna en kultklassiker och det är inget mindre än L'Occitane. Och det är absolut inte så man säger det, men jag har inget bättre att erbjuda. Franska märket, och kolla vad gullig det här är i år. De har två stycken adventskalender precis som vanligt. Det här är den lite billigare varianten av dem. Och de har också en lyxigare variant. Och den lyxigare varianten tävlar jag också ut. Jag har fått de här ifrån L'Occitane. Och så fort de finns att köpa så kommer jag givetvis att länka dem nere i min beskrivning. Men vi ska givetvis dyka in i den här idag och se om den är någonting att ha. Så här ser den alltså ut. Den kommer så här. Tjup. Så det är två lager liksom, eller vad man ska säga. Och jag tror tyvärr att jag ska, för att ni ska se något. Jag hade tänkt att jag kanske bara ska, får jag verkligen? Nej, jag vill inte. Skitsamma, jag låter den sitta, jag får väl snurra på den lite ändå. Jag vet inte hur mycket ni ser ändå när det är liggande så här, för den är ju det formatet. Jag kan inte ha den stående tyvärr, den är inte gjord för det. Så, idag ska vi alltså öppna L'Occitane adventskalender. Jag har gjort det i många år. L'Occitane är ett märke som jag egentligen tycker väldigt, väldigt mycket om. Kalendrarna brukar vara bra, inte dåliga, inte utmärkta, men bra. Och de är ju i alla fall enormt fina i år. Ni ska se den andra också, som jag också tävlar ut. Den är jättefin, den kommer efter den här. Men, nu öppnar vi den här och jag har min lilla spatel till hjälp. Och vi börjar med lucka nummer ett. Jag ska säga det också, glöm inte bort att prenumerera. Och om du inte vet vem jag är, hej hej, jag heter Margareta. Så här år så öppnar jag över 100 adventskalendrar. Och det gör jag för att ni ska kunna ta bättre beslut på vad ni ska handla med era hårt ihoparbetade pengar. Och givetvis så är det också jätteroligt, jag ska inte hymla med det liksom. Och jag öppnar över 100 stycken inom skönhet. Och här, det vill ni definitivt inte missa. Så prenumerera jättegärna om du gillar skönhetscontent som jag gör året runt. Du gillar adventskalender eller du tycker bara att jag är en jävligt skön prick. Nu öppnar vi lucka nummer ett. Oj. Okej, vi har fått en badgrej ifrån L'Occitane. Först då. Åh, det här är L'Occitanes Cube de Bubble. Ja, det är i alla fall en Cube for Bath. Jag gissar att det är lite som en badbomb eller så. Den har lugnande grejer i sig som mint, pine och rosemary. Jag älskar ju att bada, det är det absolut bästa jag vet i hela världen. Den här luktar så gott. Jag har aldrig sett dem här förut, jag visste inte att L'Occitane hade såna här. Det var ju spännande. Jag har lucka nummer två här också på samma sida. Vi ska se här vad som erbjuder. Oh, one of my favorite scents. Det här är vervain, jag vet inte om det är så man säger. Ni får bara räkna med att ni behöver inte bli arga på mig i den här videon. Jag kan inte uttala någonting och jag ber om ursäkt, jag gör inte det för att vara dum. Men det här är deras vervain i alla fall, body milk. Och den här luktar så himla gott. Och nej, de här mina sönder går inte att skruva av, vad synd. Den här luktar i alla fall så himla himla gott. Body milk, väldigt fräsch, ganska citrusig doft. For reference, body milk. Och det är den här storleken vi kommer se mycket i den här kalendern. Det här är ingen jättedyr kalender. Så definitivt supertrevlig kalender. Det kan jag säga redan nu utan att ha sett innehållet. Jag har öppnat så många av de här genom åren. Det här kommer vara en perfekt present. Gå bort present. Det är så många som kommer bli glada över det här. För det här funkar för alla. Här har vi kroppsprodukter och så vidare. Så vidare. Lucka nummer tre som också är samma lucka. Åh, cherry blossom. Jag märkte det förra året hur sjukt många av er älskar cherry blossom doften ifrån L'Occitane. Och det märkte jag för att ni vet att Rituals, som jag också redan för övrigt har öppnat alla fyra adventskalendrar i år. De har en cherry blossom doft som heter Sakura. Och jag tycker att den är tyvärr alldeles för stark för mig. Jag tycker jag älskar doften, men den är alldeles för stark. Och då var det så många som skrev, för vi pratade om det lite mer förra året, att det var så många som gillade den här varianten för en mycket mycket mildare cherry blossom. Och jag kan bara ta och hålla med. Den är supertrevlig, mild, blommig utan att vara skrikig och tung liksom. Alla det för oss, det är det här hörnet. Så har vi lucka nummer fyra. Oh, vi har också verbena sopen. Och där är faktiskt en jättetrevlig handtvål. Det är en ganska, rik tvål, så att den torkar absolut inte ut händerna. Det här är en sån här tvål som jag gärna köper om och om och om igen. Funkar också alldeles utmärkt att tvätta sina penslar med. Dock så sätter sig doften lite grann, alltså även om du tvättar ut dem ordentligt, på hårstråna på borsten. Så om du inte gillar det så använder den inte till det. Men det är en jättetrevlig hårtvål. Den är väldigt gullig också. Den är som lite oval, olivfärgad. It's nice.
Lucka nummer 5 är också här. Jag tror kanske att man öppnar hela här och sen går man vidare till nästa liksom sida. Det tycker jag är lite skönt, slipper leta riktigt lika mycket. Åh, ifrån deras Immortelle Reset. Jättetrevligt. Efter förra året när jag sa att jag inte hade testat så mycket från de här, så fick jag faktiskt fullstorlekarna utav den här av L'Occitane också. Fullstorleken av serumet, för det här är ett, typ ett, vad ska man säga, om det är ett overnight lite fetare, nästan lite oljeserum. Jättetrevligt. Och jag fick då den här krämen och något mer. Och både den här och krämen i alla fall tyckte jag jättemycket om. Det var jättetrevligt. Dock så är de ju som alla andra saker från L'Occitane. Nu håller jag på att vika upp mina byxor igen. Jag gör det i varje video. Jag vet inte varför jag envisas med att ha byxor när jag sitter i det här varma rummet. Men de är i alla fall supertrevliga. Och ja, det är jättekul att jag får testa dem ordentligt, så jag kan säga vad jag tycker. Sexan är också här nere i lucka nummer 6. Oj, här har jag aldrig sett innan. Från Osmanthus Cream Hand Cream. Älskar för övrigt de här storlekarna på handkräm, för man kan slänga i alla handväskor. Okej, den här ska vi behålla. Jag tar ut lite i handen. Jag var ändå så himla torr. Gud, den här låter så gott. Den lägger vi bredvid. Oj! Det är typ... Jag vet inte vad jag ska beskriva. Det är typ blommigt fast ändå inte. Jättefräsch doft. Jätteskön konsistens. Alltså, L'Occitane handkräver är... originalet som jag bara... Pray to God att vi kommer få här i. Är verkligen en av marknadens absolut bästa... handkrämer. Och du vet, jag har öppnat både Shops adventskalender och sånt, vi pratade om det där. Att jag älskar handkrämerna, jag älskar handkrämer, punkt, men jag älskar handkrämerna ifrån The Body Shop. Men jag använder inte det märket längre, så jag är alltid på jakt efter ett nytt bra handkräm. Och den här kändes jätteskön. Den var en del av de här från L'Occitane ganska geliga, och det är nice dagtid. Om man vill att det ska sjunka in fort, men den här var ändå kändes rik och ändå sjunka in fort. Luktar supergott, jag vet inte vad den ska lukta, men den doftar jättegott. Blommigt, men ganska milt blommigt. Sjuan är lucka bredvid. Oh, Amand. Alltså det här är ju en, vad ska man säga då, det här måste ju också vara en av deras liksom bästsäljande serier. Men det är liksom deras mandel, mandelserie. Och det här är väl kroppskrämen, va, eller det står inte? Milk concentrate måste vara kroppskrämen. This melt in cream will soon become your new must have for hydrated och supple skin with helping it look firmer. Spännande. Mandelserien härifrån luktar verkligen mandel. Duscholjan kommer säkert att dyka upp här i, men den är också helt jävla... den är galen alltså. Luktar så gott. Jag verkligen, nej men jag vet inte, jag tycker verkligen om L'Occitane. Jag tycker att de gör mycket riktigt bra grejer alltså. 8. Och mycket som inte alls är min stil, vill jag säga. För att en del dofter är inte min grej bara. Men jag tycker att de har mycket bra. Okej. Okay. Sen har vi också Vervain igen då, Gel Shower. Och den här är ju, om jag inte fick fram det förut när vi pratade om body lotionen eller bodymilken, så är den också väldigt, väldigt unisex. Så den passar jättebra. Vi har haft förut många gånger, du vet, typ på gästtån och sånt. Typ i gästduschen och du vet, lite så. För det funkar liksom. För eller om jag och Fredrik ska ha jättelite packning tillsammans, så funkar det jättebra. För att den, det är någonting som båda uppskattar att använda. 9 är en lite större lucka. Okej, nu hörni, nu vill jag bara berätta det. Det här är Perfumed Shower Cream. Det är lite större, och den här som heter då Nobel Epine. Vi var på DC Expo i slutet av augusti. Och då visade de oss, alltså för L'Occitane var på det. Det är ett, alltså ett branschevent. Det är ingenting som vem som helst kan gå på, utan det är ett event bara för företag och influencers och journalister och så, som är väldigt exklusivt, om jag säger så själv. Och där visade de upp sina nya dofter. De släpper nya parfymer, 3 eller 4 stycken. Och det här är en av de nya dofterna. Och det här var den doften som jag gillade allra, allra mest. Det finns också body lotion och då parfym. Den här blir en instant keep, för att jag tyckte om den här jättemycket. Gud vad roligt, jag hoppas att de kommer i mini den här, i den här eller nästa. Jag trodde inte de skulle komma för att de är så nya, men hoppas att det kommer miniparfymerna i den här, eller i den större storleken på adventskalendern som jag då inte har öppnat än. 10 är jag här uppe i. Gud, den där blev jag jätteglad att få. Den ska jag ställa i duschen direkt. Creamy shower gel, den ser också väldigt rik och härlig ut. Sen har vi då en av deras dagkrämer som jag tror är populära också. Jag tycker de är trevliga, ingenting mer än så. Alltså så, det här är i alla fall deras kräm comfort
alltså deras lättare dag kräm helt enkelt. Otroligt poppis. Vad har vi här nere i hörnet? Åh, oh, det här är också från den här nya serien som jag pratade om nyss. Parfymserien, och jag kan säga det, de där nya parfymerna. Wow. Alltså, de var också, nu tänker inte jag ta gift på detta, för att jag har inte memorerat eller läst på en gång till, och det är några veckor sedan, men dofterna, de här nya som de har släppt, bland annat då den här då, som heter Barbatween, det här är då perfumed soap, men det är för typ restblommor och sådana blommor och sånt som inte så många använder för parfymer och dofter och sånt. De har liksom tagit tillvara på den typen av blomma, och jag är jätteimponerad över hur runda och väl liksom mixade de var, dofterna. Och som sagt, den här som heter Noble, den här rosa i alla fall, fan vad god. Jag ska definitivt få lägga handarna, eller vantarna på den. Den luktar också jättegott. Som sagt, vi fick bara lukta på den med snabbis på export liksom. Tvål! Okej, vi har öppnat hela den här. Nej, det har vi inte. Vi har 12 kvar på den här sidan. Där har vi också ifrån Immortelle Divine, och det är deras Youth Cream. Så det är då den matchande krämen till den jag pratade om innan. Nu då så har jag öppnat till den här sidan, och här tycker jag också L'Occitane var ledande på det här jättelänge. De har haft det mycket tidigare än många andra, det är kartong helt i den här, så hela den här går att återvinna rakt i kartong. Det är inte många adventskalendrar som kan det, ska jag säga. Det är jättemånga fortfarande som har för mycket plastdetaljer och sånt fortfarande, eller plastinserts. Så, och det var L'Occitane jättetidiga med. Boom! 13 har vi här i mitten. Åh, där är den. Nej, jo. Jag bara skojar, inte var den. I alla fall fått den lite, jag hade önskat den lite större, men kanske den andra varianten. Det här är i alla fall L'Occitane Cream Mains Hand Cream, och det är alltså den som är för dry skin. Så det är en väldigt, väldigt rik. Den är inte nödvändigtvis oljig och fet, den är bara väldigt, väldigt rik. Och den här är nog, det är lätt en av världens mest sålda handkrämer. Men det kan också vara världens mest sålda handkräm, ärligt talat. Och ärligt talat så, jag går igenom otroligt mycket handkräm, och jag köper, du vet, typ Nivea på ICA, bla bla, alltså det är så här, jag ska köpa jättelyxiga handkrämer på, du vet, typ så här Harrods i London, förstår ni? Och jag kan också köpa superbilliga på ICA. Älskar handkrämer, det finns bra i alla prisklasser, men den här är sjukt superior. Den är så nice. Om ni någonsin får tag i den här, eller ser den här någonstans och så, köp en. Ni kommer inte ångra er, den är också väldigt, väldigt dryg. Och jag som älskar handkräm, I love that for us. Nu ska vi se. 14 är det dags för. I 14 så har vi ett shampoo. Den här brukar vi få, jag har inte testat den dock. Det här är deras shampoo i... ja... oh, jag kan tydligen inte prata idag. Men hårt är trasigt tror jag att det här är. Jag vet inte om det står, det står så mycket på franska på de här. Jag kan inte snabbt överblicka, men det är i alla fall shampoo. Och vi brukar också få balsamet. Men jag har inte testat det tyvärr. Vad var det där för nummer då? 14, då är det 15, den är också dörr i dörr, jag gillar när de ligger dörr i dörr, det gör mitt liv enklare. Åh! Vi har också fått deras Extra Gentle Milk Soap. Och det är liksom, åh, de går lite hand i hand med de här. Milda, snälla, passar bra, man är känslig mot saker. Dock, kom ihåg, essential oils kan vara väldigt hög irritation för väldigt många. Men, och det finns även i de här, men mjölka, eller vad heter det? Mjölkig, återfuktande eller inte, återfuktande, inte uttorkande, supertrevlig, också jättebra att tvätta penslar med. För den har den här rikheten som inte lämnar olja i penslarna, men som liksom löser upp saker fint. 16. Åh, är det ett litet manicure set nail file? Cute, åh det är verkligen ett nail, eller vad heter det? Det är verkligen ett, kolla det är en liten cuticle. Det är verkligen en engångsfil och en liten cuticle pusher. Whatevs. Det är inte en jättedyr kalender, inte, ni vet vad jag känner om nagelfina med det här laget. Jag har inget övers, jag har ingen ilska kvar när det kommer till, jag har ingen ilska kvar när det kommer till nagelfilar alltså, men it's not my favorite. Water break, boop boop. Men ja, 17 är det dags för. Är det också, vad ska vi se här. Ja, också från Vervain-serien, body lotion. De har verkligen kört hårt på den här. Alltså med all rätt. Den är så jävla fräsch. Den har en citrus. Den har,
om ni vet skillnad, om ni, jag vet inte hur mycket ni lagar mat och vet så här, men om ni någonsin lagat thailändsk mat och så, som ni har använt mycket citrongräs, så vet ni att den syrligheten, eller vad ska man säga, citrusdoften från citrongräset är, det är tydligt att det är citrus, men det doftar inte som om du doftar på citron, förstår ni vad jag menar? Det är två väldigt skilda citrus liksom, tjusjö. Och den här är mer typ som citrongräset. Det är det jag tänker på alltid när jag doftar på den här, det luktar så himla gott verkligen. Okej, okay. Where are we? 16? No, 17? No, 18? 1-8. Från Immortelle Precisus så är det här deras, det här är väl deras för att minimera fina linjer och mörka ringar. Eller typ hyperpigmentering. De har ju två olika krämer i Immortelle-serien. Det är lite svårt när det står de här samplesarna, för det står inte så mycket på dem. Och om det står så kan jag inte läsa något ändå, för att all text är så liten och när blev jag så gammal att jag inte kan läsa lite text. Kan någon berätta för mig vilket år det började hända? Första åren vi öppnade adventskalender så tror jag inte att det var ett problem. Ja ja, whatever works. 19, den är också kompis med den, alltså den är, oj vad den här var svår bara för det. Oh, solid shampoo. Visste inte att de hade. Alltså en shampoo bar i Amanda-serien. Oj vad gott det luktar. Jag visste inte att de hade det. Solid shampoo. Spännande. Jag tycker verkligen typ att de har, innan så har de här kalendrarna sett ganska same ut. Inte riktigt ändå va? Nu har inte jag tittat på L'Occitane liksom i förtid, men jag tror ändå att det inte riktigt är samma vibe som vanligt. Eller jag är bara glad idag. Kanske det. I lucka nummer 20 så har vi L'Occitane's Vervain, den där samma serie, i shower gel. De ville verkligen att vi skulle testa den här serien i år. Vi har alltså fått, oj, varför är det, aha, nej. Okej. Okay. Det här är Vervain och Agrumes. Det är nog en extra grej. Och det ser jag också att första bodymilken var också Vervain och Agrumes. Det är inte så man säger, jag ber fan om ursäkt alltså. Men det är liksom lite olika fast ändå lite samma vibe. Okej, det måste jag titta på. 21 har vi här i hörnet. Amanda dagkräm för fan, använd inte den i ansiktet. Det här är handkrämen ifrån Amanda och den har också jättebra för naglarna. Alltså den är gjord för hand och nails. Specifically. 22. It's here. And the edge. Också från Immortelle, deras precious cream. Gud, har de tre. Det är, nej men det här är hela natt eller? Jag tror att det är dag, natt. Och serumet. Jag tar inte gift på det och nu är jag också osäker på vilken det var jag testade. Oh, nej. Natt. Dag. Ögon tror jag att det är. Serum till ansiktet. Det tror jag att det är. Jag får dubbelchecka senare. Vi har två luckor kvar, vi har bland annat då 23an som är här nere. Och där har vi då en till shampoo. Why didn't we get balsam? Nej, jo. Det fick vi. Jag läste på fel flaska för att jag började titta på den här. Shampoo balsam. Vi fick balsamet som jag återigen inte har testat. Och sen har vi då lucka nummer 24. Om jag tror nu, om jag får gissa, så tror jag att det här är oljan, kroppsoljan ifrån Amanda-serien. Men jag har ingen aning, jag gissar det bara. Nu ska vi se här. Det var det inte, men jag är glad ändå. För jag har fått fullstorleken på handkrämen. Och nu undrar jag då, ja nu förstår jag. Det här är alltså den handkrämen som jag egentligen pratar om. Det här är 20%, den här är ytterligare fetare och den här är 25%. Och den här är... Det här är så bra, det är det här som är originalet. Det här är liksom för extra dry. Och den här är så bra, det här är liksom handbalmet. Fet och härlig och god. Och där har vi fått en fullstorlek som ni. Och det gör mig mycket glad. It's a keep alltså. It's a keep. Och där har vi öppnat L'Occitane's mini, tänkte jag säga, den lilla adventskalendern ifrån L'Occitane 2023. Jag ska direkt hoppa in och öppna den stora och där tävlar jag då som sagt också ut den. Jag tycker att det här är en fin kalender, det känns som att jag tycker att de har tagit med sig lite från tidigare år. Det är en bra mix, helt okej storlekar,
Ja, lite nyheter. Handkrämen. Ja, nej men alltså, jag är inte arg alls på den här kalendern. Jag tycker att den är nice. Vill man testa L'Occitane så tycker jag definitivt att det finns potential att köpa den här. Okej, tjing tjing, så syns vi förhoppningsvis i nästa video.